Missa inte Bluey på Disney Junior. Men nu ska vi se ännu ett magiskt ögonblick. Pappa ska göra en läcker pizza. Men han behöver en speciell ugn. Rätt snygg, va? Så de beger sig iväg för att köpa en. Bluey vill ha allting hon ser i affären. Inklusive allt det som Bingo har. Jag kan inte vara glad för det jag har när det hon har är bättre. Vilket härligt grönsaksland, häckgubbe. Ljuslingor. Men varför får Bingo... Och fler ljuslingor som är precis likadana. Tack så mycket. Och kolla här, häckgubbe. En pizzaspade. Baka, baka, baka. Baka, baka, baka. Mamma, kan vi få två pizzaspadar, tack? Vi behöver inte två. Du kan väl byta någonting med Bingo? Baka, baka, baka. Bingo, vill du byta några av mina växter mot din pizzaspade? Nej, tack. Ja, men den där pizzaspaden är det enda jag vill ha i hela världen. Okej. Tack, Bingo. Baka, baka, vänd. Baka, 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 vänd. Ett matsalsbord. Jag byter tillbaka pizzaspaden mot det där matsalsbordet. Glöm det. Bingo! Jag vill få pröva det. Hörru. Ge det till mig. Sluta. Släpp det då, Bingo. Ge mig det, Bluey. Förlåt mig. Det är sånt här som händer när man inte är glad för det man har. Du kan inte bara få nya saker hela tiden. Bluey, kolla. Vi använder de här gratis. Ja, alla de är gratis. Hurra! Falla landar, Öring. Jag råkar inte ha någon sallad som jag kan få låna. Nej, men såklart, Ronda. Varsågod. Tack, Öring. Jag njuter bara av den här hamburgaren. Åh, stackars häckgubbe. Han tyckte så mycket om hamburgare. Vill du smaka lite rödbeta? Åh, tack så mycket, Öring. Visst är det härligt att ha allting? Ja, det är det. Okej, ungar. Är ni redo för den bästa pizzan ni någonsin ätit? Ja! Yeah! Hörru du, din är större än min. Fast det gör inget. Den här kör av någon. Vad är det? Den här är fantastisk! Hurra! Bluey lär sig att för att ha kul så behöver du bara använda din fantasi och dela underbara ögonblick med dina nära och kära. Hurra! Prenumerera för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.